vet inte hur långt han ligger. Det är det. Det beror på. Liljekonvaljer, jo. Vem skulle Jonas vilja ha? Det är så länge sedan. Vet förresten inte om jag fått Liljekonvaljer någon gång. Tänk om. Nej. Men det gör de inte. Det är för sent idag. Kommer på lördag, sa de. Men det var visst förra lördagen. På sjukvård. Ja, jag tänker på att Röda Korset är en hjälporganisation som ger hjälp åt sådana som behöver det vid naturkatastrofer och dylikt. Ja, det är en världsomspännande hjälporganisation. Ja, det vet väl de flesta att Röda Korset gör allt för att hjälpa till vid naturkatastrofer och vid krig och även vid andra tillfällen där det behövs. Förfärligt mycket annorlunda livet blev plötsligt när man suttit alldeles ensam i sin invalidlägenhet och inte haft så stora kontakter. Så plötsligt så får man kontakt med Röda Korset och så upplever man allt detta. Och det är faktiskt det som att öppna ett fönster utåt. 1949 fick jag det första skovet och då blev jag förlamad i höger sida. Men det gick tillbaka på några månader. Och sen kom det med jämna mellanrum lite grann. Försämringar lite då och då. Det är ju så olika med oss MS-patienter. Den ena är förlamad i höger sida, den andra i vänster. Gymnastiken, den är ju fantastiskt viktig. Det betyder kontakt med människor i samma situation som man själv. Det är en sjukgymnast som leder gymnastiken. Rörelserna är otroligt viktiga. Och det är stimulerande, man känner sig piggare också i humöret. Det är inte meningen att det ska vara någon perfekt gymnastik på något sätt, utan det är mycket svårt just det där att hålla reda på vänster och höger. En del har väl lättare att följa med och en del har väl lite svårare. Försök att komma ännu längre upp, annars får ni bara de som är onogna. Och kom. Ja, mycket jobbigt. Jag får bara kort. Vänster. Får gärna ha höger. Och dra. Och tänja. Och försök att nå fram. Vänster. Och tänja. Och höger. Och ta. Ännu lite till. Panna. Panna. Penna. Penna. Pinne. Pinne. Slicka på läpparna. Truta med munnen. Ja. Lite mindre. Luft. Birgitta har opererats för medfött gomfel. Nu gäller det att följa upp operationen med en intensiv talträning.
Därför bor hon nu några månader på Röda Korsets Lidingöhem. I glad och trivsam hemmiljö, naturligtvis. Som lekkamrater har hon barn i samma ålder som hon själv. Förskolebarn. Också de med talsvårigheter. Under de här månaderna söker man nu träna bort deras handikapp så att de inte ska besväras av det när de så småningom börjar i skolan igen. Tvål och vatten. Tvätta händerna med tvål och vatten. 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 Två tummar. Två tummar. Där hjälp behövs. Ja visst. Och samhället har ju också en omfattande social verksamhet. Men det behövs faktiskt mycket mera hjälp än vad vi mestadels tror. Och i en hel del fall kan det vara lättare för en organisation som Röda Korset att gripa in. Att med relativt små resurser komma igång med någonting. I Trollbäcken utanför Stockholm är en enda Röda Korsare ersättningsmamma hos familjer med handikappade barn. Mammor som vill vila upp sig någon dag eller som är krassliga eller behöver åka bort ett slag ringer bara och avtalar tid. Många gånger skapas här en kontakt som går långt utöver behovet av hjälp för en dag. Det kan bli många och långa samtal när ensamheten eller problemen sätter åt för hårt. Det är ju individens bästa som är det väsentliga. Och därför är det ofta ett intimt samarbete mellan samhället och Röda Korset för att göra hjälpen så effektiv som möjligt. Det är så många problem som Röda Korsmamman kommer in på livet. Hon kommer in i hemmet. Familjens problem blir nära nog hennes. En ensam gammal man. Hur lever han? Kaffe. En smörgås. Kaffe igen. Det är många, många som lider nöd på det här sättet. Därför att de inte bryr sig om eller inte orkar sköta matfrågan själva. De lever i sin lilla värld. Att öppna ett fönster åt dem, det är att säga som gesällen i H.C. Andersens saga. Bord, duka dig. På många håll har Röda Korset gjort sagan till verklighet. En Röda Korscentral håller i trådarna, skaffar fram lämplig mat, gör avtal med leverantörer och så vidare. Sen får Röda Korsare eller bilkorister köra ut till åldringar eller handikappade som har svårt att komma utanför hemmet. Maten är färdiglagad. Det återstår bara den lilla detaljen att värma upp den och låta sig väl smaka. Bord. Duka dig. Och så börjar de där bingospelen. Och då är det väldigt skoj. Motsatsen till när man sitter hemma så är man ju ensam. Och har de små priser med sig ibland. Och vi själva har kanske något pris med oss någon gång. Sen då under tiden så tar gymnasten individuellt patient efter patient. Då får den gymnastik som just den patienten behöver. Hon var väl reserverad. Rädd på något vis. Jag är inte säker om hon skulle tycka om mig. Eller att hon ville ha mig där på vänbesök.
Det är någon från Röda Korset som följer med och presenterar. På sätt och vis tror jag att hon var hemskt spänd inför det. Liksom jag var lite spänd. Så någon där riktig kontakt fick hon väl inte med en gång. Det var precis som hon tvekade om hon skulle acceptera mig eller inte. Hon hade kanske varit ensam för länge. Om man har varit isolerad länge är det svårt att få kontakt med folk på en gång. Jag vet inte om det överhuvudtaget är någon som kommer hälsa på henne. Det är en sån naturlig sak för mig till exempel att kunna gå ut precis när jag vill. Men det är det inte för en hel del andra ungdomar. De kanske aldrig kommer ut om det inte är någon som hjälper till. Man känner att man lever när man är ute så här. Man möter årstiderna. Man möter andra människor. Även om man inte talar med dem så är det ju en viss kontakt. Det är på så vis som måndagsklubben har kommit till. Vi samlas liksom en måndag och då har vi någonting gemensamt. Handikappade ungdomar från hela stan. Och så är URK-are. Alla blandas huller om buller. Vi leker och skämtar och bråkar och retas. Vi arbetar med hobbysaker. Vi äter en massa korv. Ja, vi har roligt. Det är ren kamratskap. Alla tar hand om alla och alla ser efter alla. Vi förenar nytta med nöje. Vi lär oss sjukvård. Sjukvården kan ju vara till nytta. Det är väl någonting som alla människor ska kunna, men det är bra att kunna det. Jag gjorde som jag brukade. Jag klev in och skulle säga hej. Och där satt fru Nesselqvist med sin fina vita hatt och bästa gå bortsklänningen om hur fötterna är en balja och vi som skulle gå ut och gå. Vi hade blivit väldigt goda vänner. Vi längtade båda två efter de här träffarna eftersom det gav så mycket som man inte kan förklara direkt eller beskriva i ord. En telefonsignal kan betyda så mycket. I Röda Korsets så kallade telefonkedja betyder den ofta inviten till en stunds trevligt samtal. En form av vänkontakt alltså, där de gamla eller handikappade själva är de agerande och där Röda Korset finns med som en säkerhetspost i bakgrunden. Men ibland fungerar inte kedjan. Eller just det, den fungerar. Fast på ett annat sätt. Signalen blir en larmrapport. Någonting kan ha hänt. Någon i kedjan kanske behöver hjälp. Utan fastställda gränser mot norr. Nära nog ett ingenmansland.
Där var Hälsingelagen, den kodex som så småningom bildade för... Och så kom vi på att vi skulle ordna en studiegrupp. Och vi fastnade för geografi. Det verkade som de flesta var intresserade av det ämnet. Och vi har ordnat med föredrag och vi har visat film och bilder. Och det är väl så med oss människor att vi behöver en impuls utifrån, en knuff för att sätta igång med någonting. Och den här studiecirkeln, den har verkligen slagit väl ut. Och vi tänkte, vad ska vi få lokal ifrån? Vi fick helt enkelt hysa in oss hos en liten pensionärsfamilj och där satte vi igång med gymnastiken. Vi Ante som plötsligt dyker upp ibland. Han hade legat på ett sjukhus i Uppsala. Och där hade de sagt till honom att han skulle söka upp Röda Korset på sin hemort. Det är en gammal sjöman, han har varit på sjön i 25 år. Han kommer dit ner därför att han vill ha den personliga kontakten. Han hade knutit rya förut, men det var ju inte så lätt för honom kanske att skaffa material. Det är ju ganska dyrbara saker. Utan vi hjälpte honom att få det då. Och när han då har kommit en bit på väg så ringer han till oss och talar om det. Och så far vi över och pratar med honom och tittar till honom. Det finns alltid någon som väntar på oss. Vi kan alltid vara till nytta på något sätt för att öppna det fönster till omvärlden som för så många betyder en gladare och ljusare tillvaro, en aktivare vardag. Och idag vet vi ju att de åldringar eller långvarigt sjuka som kan få syssla med någonting bevarar sin fysiska och psykiska spänst långt bättre än de som bara får sitta ensamma och låta tankarna kretsa kring sina egna problem. Runt om i landet finns det många, många som väntar just på den där lilla knuffen för att komma igång med någonting igen. Du och jag kan alltid vara till nytta på något sätt. Det är så lite som krävs av oss och så mycket vi får igen. De som prövar på, de vet. Fråga mig om jag också vill ha en kopp. Men jag tackar nej, vill inte tränga mig på. Kunde liksom inte igen. Det var inte så länge sedan de bjöd. Får inget besök. Syster kom in och sa till mig för en stund sedan. Hade blivit förhinder, sa hon. De hälsar och frågar hur stod till. Jag har det väl bra. Jag får väl ordna någonting för Jonsson, sa syster. Någon som kan komma och hälsa på.